Där har vi Per Juice. Du, jag tycker de här brickorna är de inte lite väl stora. De hade till och med jag fixat. Det är Järve som står här. Det var Järve och han hade verkligen problem att träffa de här. Lite annorlunda teknik. Han slagskott. Jossi började, han drog i direktskott istället när han fick passning från höger. Träff. Tog emot den från vänster. Så att han hade lite andra teknik. Och jag tror nästan att det... Tre träffar i Järve! Gick inte så bra för i Järve här, men... Tre träffar. Nu har vi... Är det Linus Fagemo vi har här nu, va? Linus Fagemo är från Timrå. Träff. Som träffar... Den där träffar han, den syns också. Inte, men den är faktiskt så att den inte går sönder helt och hållet, men det är en kantträff och det räknas. Han träffar alla fyra. Linus Fagemo träffar alla fyra. Och så har vi för lag Syd, Peter Ström. Och du, han sprider dem rejält. Ja, han börjar ju bra med att sätta en högt upp. Sen var det nästan så att han missade en puck där faktiskt. Och det är väl så, när man känner att om man gör en liten boom så där, så känner man stressen direkt. Man vet att klockan tickar och kanske är lite genant också om man missar. Man är ju ändå elitseriespelare och man ska ju träffa dem helt enkelt. Vi lovar att skaffa ännu större skyltar nästa år. Och så Tommy Fredin avslutningsvis för Lag Nord. Ja, och här Tommy, han började med att försöka skjuta lösa puckar placerade. Går över till att skjuta hårdare, vilket resulterar direkt i en träff. Sen några boom, men han får... Helt klart var det bättre när han sköt riktiga ordentliga slagskott som man är van att göra under match. Men tre träffar, Lag Nords träffar faktiskt 11 av 12 skyltar, det är bra. Det är bra. Och så avslutningsvis för Lag Syd, Magnus Johansson träffar 2 stycken, men nu vann Lag Nord igen. Ja, Magnus hade ju lite problem här att få ordning på pucken, men han väl fick den rätt så... Det handlar ju också om att få bra passning här. Det är inte bara skötten, att det är viktigt att varje spelare får en bra passning. Så man slipper stå och lägga till rätta för att slippa komma i tidspress. Och inför den sista grenen så leder Lag Nord med 2 poäng, 6-4. Vad tror du?